Det var min bror Rolf och jag först som byggde en sån här midjetraktor av en Nuffield. Sedan gjorde jag en till lika av en IH 414, en 62a. Den är väl inte lika bra, den är ju svagare i motorn och så är det en sån där glödmotor som är tråkigare att starta. Slut på batteri jämt. Kranen på den här är väl ganska överdimensionerad. Tung i onödan, men den är kraftig istället. Själva kärrdelen, det är ju en axel ifrån en militärvagn. Resten är väl hopplockade balkar och grejer. Ja, midjan då, när jag har gjort båda traktorerna med midja, då har jag gjort en midja av trä och brälappa först. Så jag ser vinklar och sådana saker och vridningar. Så jag har i princip en ritning av bräder och en massa hål och grejer att utgå ifrån när jag gör den av på riktigt sedan. Hydraulpumpen då, det har jag ju först på den andra traktorn hade jag kedja från kraftuttaget upp till en pump. Men det var väl mera krångligt, så jag har ju skaffat såna här växellådor med pumpen direkt på. Det är mycket bättre. Kedjorna hoppar av ibland och blir slitna och det kan komma en kvist in i kedjan. Och motorn är ju original. Men annars har jag ju flyttat batterierna och så jag får mera plats att klyva i och ur. Så batterierna sitter ju på sidan där nu. Sen har jag väl lite extra mycket batterier bara för den här glödningen. I princip så är det väl mycket att det är roligt att bygga. För annars är det väl inte lönsamt.